Jag ser någon gåra med en liten lila kasse. Vem kan det vara? Oj, jo visst, det var Hasse. Han är törstigast i byn, men smartast i sin grupp. Han räknar ut ett tal innan frallan har druckit upp. Hasse har varit rik, han hade en jättesamling av dyra frimärken, men nu är han en fattig gamling. För pengarna är borta, de har gått till staten. Och Hasse går i byn och tömmer askfaten. Detta är en sång för folket på bänken, ansiktet utåt för vår kommun. Förr hade vi Uffe som alla tutade på. Han hade tinnitus och vad gjorde han då? Jo, han skrek och han härjade och försökte att skrämma. Håll käften, du är polisanmäld, hördes ifrån hans stämma. Men åren han i fatt för vår gamle vän. Uffe gick bort, men nu är det länge sen. Och kvar av honom finns bara ett stort hål. Vi saknar gamle Uffe och hans ljuva vrål. Detta är en sång för folket på bänken, ansiktet utåt för vår kommun. Folket på bänken vet alla vilka är. De flesta är finnar som spottar och svär. Men det är trots allt ändå något visst med folket på bänken, för de lider ingen brist. Många har passerat, men de flesta sitter kvar. Och där har de suttit i alla sina dagar. De alla går ihop och bildar en kommitté. Denna är för bänken i 290.